lån av olika saker och av olika slag. Men ändå är det inte någon bank detta. Ett bibliotek ska vara en organiserad boksamling. Tankarna går då till det antika biblioteket i Alexandria, som förmodligen bestod av flera byggnader runt museon. Och förmodligen med en samling av mellan 400 000 och 700 000 bokrullar. Biblioteket grundades troligen på 280-talet före Kristus. Och det kan ha bränts ner 47 före Kristus när romaren Julius Caesar erövrade Alexandria. Men det kan också ha funnits kvar till långt senare, kanske ända till 300-talet eller kanske ända in på 400-talet. Det finns flera olika källor och det finns ett antal olika teorier om när biblioteket skulle ha förstörts. I Skara är det svårt att inte tänka på stiftet och på domkyrkan. Och i Skara finns Skaramissalet, en mässbok på latin för Skara domkyrka, troligen Sveriges och Skandinaviens äldsta bok från mitten av 1100-talet. Skara har haft bibliotek mycket länge. Först i domkyrkan och sedan uppdelat mellan domkyrkan och stadens läroverk. Så byggdes det första egna biblioteket på 1740-talet. Och så kom detta bibliotek att stå klart 1858 och invigt året efter. Visst är det en vacker byggnad, skapad av J.F. Åbom. Han byggde det mesta som utmärkte det moderna 1800-talet och industrialismen. Sjukhusbyggnader, bibliotek och tehus. Och detta biblioteksbygge blev ju, som det ju så lätt blir, betydligt dyrare än budgeterat. Men byggnaden kanske kan vara Skaras vackraste ändå. Byggnaden har inrymt annat än bibliotek. Den har även inrymt läroverkets samlingar och andra samlingar och även biskopens tjänsterum, och domkapitlet har funnits i huset och läroverket har också haft lektionssalar i byggnaden. Med tiden blev biblioteket ett stift- och landsbibliotek och kom under statens vingar. Och under senare decennier har biblioteket genomgått en del moderniseringar. Men den gamla fina biblioteksatmosfären och även doften finns ju alltjämt kvar ändå. I Tidaholm är det svårt att missa Vulkans tändsticksfabrik och dess långa historia. Detta hus uppfördes år 1897 av Vulkan för fabrikens arbetares kulturella bildning. Och det är byggt i en trevlig nyrenässans med Hjalmar Cornelissen som arkitekt. Visst är det något italienskt över dessa rundbågade valv. Italienskt 1500-tal. Annars är det allt mycket nyrenässans i huset. När huset byggdes var Vulkan världens största tändsticksfabrik. Och den tog ett socialt ansvar då pengar från fabriken avsattes i en fond som användes för sociala insatser. Och det var denna fond som betalade bygget av detta kulturhus, som skulle komma att inrymma skola, bibliotek, balsal, affär och matservering både för arbetare och tjänstemän vid fabriken. Biblioteket här var alltså inte allmänt från början, utan endast för fabrikens arbetare. Och här fick man prata kultur, men inte politik. Och man fick heller inte gå runt och välja böcker själv i hyllorna, utan personalen valde om man var lämplig läsare av den önskade boken eller inte. Det var socialt ansvar på arbetsgivarens villkor det, och det låg då i tiden. Arbetarna fick ju inte sitta där i biblioteket
och prata om socialism och bättre arbetsvillkor och fackföreningar och sånt. Det gick ju inte an det. Arbetarna skulle ju uppfostras i biblioteket. Det var först på 1930-talet som biblioteket blev tillgängligt för allmänheten. Detta får ju biblioteket att på något sätt ännu mer likna en bank. Eftersom bibliotekarien avgör vem som får låna en bok eller inte. Precis som på en bank. Banken avgör ju vem som får låna. Men det har nog aldrig varit ränta på boklån ändå. Tänk om man skulle betala ränta på ett boklån. Tänk att lämna tillbaka en bok, och om det är en tjock bok behöver lämna en egen liten bok tillbaka till biblioteket. Eller om det är en tunnare bok kanske det räcker att komma in med några lösblad som ränta på lånet. Jag undrar hur det lät här när Vulkans musikkår övade i huset. Kanske hördes det ända ut här på den stora gräsmattan utanför biblioteket. Och tänk att det även en period har tillverkats läsk i huset. Sådant som man ju verkligen inte får dricka på ett bibliotek idag. Huset övertogs för några decennier sedan av Tidaholms kommun och har sedan renoverats och i vissa fall även moderniserats för att kunna vara ett väl fungerande stadsbibliotek i dagens Tidaholm. Detta bibliotek andas Hans Hedlund, vilken är arkitekten bakom, eller ska vi kanske säga bokom, detta bibliotek. Det stod klart år 1900 som Göteborgs stadsbibliotek. Då var dock byggnaden mindre än vad den är idag. Och det går ännu tydligt att se här att byggnaden är tillbyggd 1926 på det platta takets räcke. Notera att räcket ser lite annorlunda ut på den lite nyare östra flygeln än vad det gör på den ursprungliga delen. Ändå är nybygget i samma stil som den äldre delen. Idag blir det ju oftast det totalt motsatta när äldre byggnader byggs till. Tillbyggnaden av Göteborgs stadsbibliotek som var klar 1926 skedde dock även denna i en Hedlunds regi. Dock inte Hans Hedlund denna gång utan Björner Hedlund. Det är mäktigt detta hus med sin granitsockel, sitt bruna tegel och sin kalksten från Yxhult. Och själva portalen här i Ekeby marmor ska faktiskt vara en gåva från Yxhult stenhuggeri aktiebolag. Det kostade givetvis mycket pengar att bygga denna pampiga byggnad. Och förutom allmänna medel så bekostades bygget också av bland annat Renströmska fonden. Och för att nämna några andra bidragsgivare så kom det också bidrag från August Rös, Robert Dixon, Caroline Wik, Pontus Fürstenberg, David Carnegie och company och ett flertal andra. De två lägre övervåningarna är ursprungligen tänkta som magasin och den undre våningen skulle delvis vara tillgänglig för bibliotekets besökare. Det är verkligen ett palats i jugendstil denna byggnad. Ett bibliotek som från början var tänkt för 80 000 böcker och en källare som var tänkt för förvaring av alla tidningar. På slutet av 1910-talet blev det aktuellt med en tillbyggnad då behoven växte i takt med att staden växte och boksamlingen växte. Och tillbyggnaden som stod klar 1926 blev en östlig flygel med ett platt tak. Det fanns även förslag på en västlig flygel och ett högt tak. Men något sådant blev inte aktuellt av ekonomiska skäl. Den här byggnaden utstrålar verkligen jugendstil. Inte minst med de här dekorativa mönstren. Sådana motiv, inte minst med blommor, hör ju verkligen jugendstilen till. Även om borgtornen här och den här stora balkongen nästan får byggnaden även att ha lite drag
av nationalromantik. Här på balkongen känns det nästan som att dåtidens bibliotekarier skulle kunna sitta och granska vem som skulle släppas in i biblioteket och eventuellt också få låna en bok. Och Gud nåde den som hade skadat boken eller ens kladdat i denna. Den fick säkerligen betala en viss ränta för lånet, eller i alla fall en straffavgift för kladdande i boken. Det går nästan inte att ana, men det är klart, tillbygget här utav den östra flygeln, det syns ändå lite grann. Men det är klart, byggnaden blir ju lite osymmetrisk sedan tillbygget av östra flygeln. Och det kan vi också se här. Det är bara 4 stora fönster på originalbyggnaden. Och det syns här på framsidan. Men kanske ännu tydligare syns det på baksidan. År 1954 lämnade stadsbiblioteket byggnaden och flyttade till ett nybyggt bibliotek vid Näckrosdammen. Nu kom det gamla biblioteket att under 40 år nyttjas av Samskolan. Där läsesalen ska ha byggts om till gymnastiksal. Då lär det nog ha gapats och skrikits en del i läsesalen, som nog hade fått gamla, tidigare och bortgångna bibliotekarier att vända sig i graven. Byggnaden har senare renoverats och återställts till ett bibliotek. En del av Göteborgs universitetsbibliotek, som först gick under namnet KTB, kurs- och tidningsbiblioteket, och senare under namnet Samhällsvetenskapliga biblioteket. Just nu är dock byggnaden stängd och biblioteket tillfälligt flyttat under byggandet av Västlänken. Det var 2 arkitekter Hedlund inblandade i bygget och tillbygget av Göteborgs stadsbibliotek. Och här utanför biblioteket står faktiskt en tredje Hedlund. Det är Per Hasselbergs byst av S.A. Hedlund. S.A. Hedlund var liberal riksdagsledamot som är känd inte minst för att han värnade starkt om att Sverige skulle få ett förnyat utbildningssystem i form av en folkskola. Men han gjorde även andra insatser på kulturområdet och även andra områden. Visst känns det väl naturligt ändå att S.A. Hedlund, som var en sån kämpe för ett förändrat och förbättrat skolsystem i Sverige, kom att stå staty precis här idag utanför det samhällsvetenskapliga biblioteket vid Göteborgs universitet. Världens första bibliotek var förresten inte det i Alexandria. Det finns spår av kombinationer av bibliotek och arkiv med lertavlor med kilskrift i det gamla Sumerien. Kanske skulle det vara läge för ett besök på ett närbeläget och då gärna vackert bibliotek. Och kanske passa på att ta ett räntefritt boklån där.